Rush B, Rush B, fast, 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 come on, Rush B, just Rush B, Rush B, Rush B, it's free wind, guys, come on. Vad fan är det som ringer på klockan? Ja, men vad fan, kan hon, alltså, öppna! Ja, men jag är mitt uppe i game här, alltså. Någon ringer på min dörrjävel. Guys, be right back, we need to take time, be right back. Cooler Master. Fan nice, ett paket. Okej, okay, folk, så jag har fått ett paket från coolermaster.com eller .se, vi vet inte vad det är, vi kan kolla upp det nu. Coolermaster.com. Coolermaster.com har skickat mig ett paket med en grej i, och jag vet vad det är, men jag tänker inte säga. Och det är faktiskt en riktigt nice grej, tror jag, att det kommer vara, verkligen. Så jag tänkte öppna det i en video. Och jag har även tänkt göra en giveaway på det där här i. Så, ja, ni kommer kunna tävla om den här grejen. Så jag kommer liksom ge iväg den, inte det jävligt nice, inte det jävligt schysst av mig liksom. Så vi ska bara öppna den här. Och man kanske behöver ha en kniv. Men hittar man Samuel så kan man lösa det mesta med tänderna. Vänta lite, sa jag tänderna eller what the fuck, alltså. Fan, jag var ju mitt uppe i CS komp, alltså, vad fan. Det var fan hemleverans i dörren också, det var ju riktigt nice. Men fan, alltså. När du är strong liksom, då kan du bara göra sådär. Ja, det här, så här ser det ut just nu här i kartongen då. Det är liksom det här som är själva melodin liksom, det ska väl till jobbet öppna. Okej, kolla, så här ser det ut här i, det här jag fick. Okej, så nu låg det massa plast här. Oh, jag ser vad det är, jag ser vad det är, det är nice, det är nice. Det där är själva grejen liksom, varför finns det sån här stor låda? Jag trodde det var en dator här, liksom. Jävlar vad det är papper här, alltså shit. Och här har vi själva grejen, här har vi själva grejen. Det jag ska en giveaway på, det som ni kommer kunna tävla om är ett dun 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 dun. Ett headset från Cooler Master, de har precis. Eller jag vet inte riktigt om de har precis släppt det, men det är ganska nytt, de sa att de typ har släppt det precis. Det är ett nytt headset som Cooler Master har gjort, och ja, det ser riktigt fett ut. Och jag tänkte bara öppna det liksom i den här videon, och jag tror jag ska testa det också. Eller ska jag göra det? Ja, jag måste ju testa det, fan. Jag kan inte bara. Jag kommer testa det, så det kommer vara begagnat typ. Men alltså jag kommer inte liksom slå sönder skiten. Så ni kommer kunna tävla om det här headset då. Stereo surround sound with exclusive bass. Okej, okay? Fattar ni? Det är riktigt bra basen här. Ska det vara. Och det är det jag tycker är nice med headset, som har bra bas. Mitt Logitech G930 har ju verkligen ingen bra bas. Så det är därför jag köpte det här Q-padet då. Men det är bättre bas. Men det står att de här har jävligt bra bas. Och bas är så jävla viktigt att ha i CS, så att man hör bra ljud. Man kan ju öppna så här. Kolla. Så här ser det ut. Det ser fan clean ut alltså. Jag gillar designen. Det är så här svart och sen röda detaljer. Det är jävligt snygga färger. Men skitsamma. Det är inte det vi ska snacka om nu. Nu ska vi öppna själva headsetet då. Sen är det ju lakigt som fan i mitt rum också, men det är en annan grej vi kan diskutera. Men vad ni behöver göra för att tävla om det här headsetet, det är bara att prenumerera på min YouTube-kanal och kommentera att du vill ha headsetet. Ja, bara det. Sen kan du jättegärna tumma på videon, like videon om du vill. Och sen typ, ja, dela jättegärna typ videon och sånt till dina vänner om du vill. Men prenumerera och kommentera är själva main-grejerna. Ja, det är bara det ni behöver göra helt enkelt. Sen, ja, kommentera att ni vill ha headsetet och prenumerera. För när jag väljer ut en vinnare sen så kommer jag kommer gå in på er kanal och kolla om det är prenumererat helt enkelt. Och har ni inte gjort det så tar jag en ny vinnare. Så det är riktigt det är gratis att prenumerera, så gör det bara liksom, vad fan. Det är lätt värt. Jag kan tävla om ett riktigt nice headset som inte jag har provat än. Som jag säger är nice innan jag har provat den. Men vad fan, ja, nu tar det ju ett år här för mig att ta upp den här tejpen, för jag har ingen sax. Men heter man då Samuel vet vad, så kan man göra på lite coolare sätt. Fan vad jobbigt det var. Oh, det är helt jävla klippigt. Nu jävlar tar vi mårdanskarna här. Nu jävlar. Det är just den här jag ska skicka till, den kommer ju få helt trasigt paket. Nej, okej, okay. Jag ska göra det fint, okej? Okay? Jag ska göra det fint. Åh, jävlar vad det luktar nytt, alltså. Shit, det luktar typ ny bil. Åh, jävlar, lukta här i. Lukta. Och här också, känner ni lukten, eller? Lukta, åh, jävlar. Okej, okay, jag får inte göra mig här i, eller? Nej, det var det inte. Eller? Vi ska öppna upp.
Ja, här var ju kablarna, här är en instruktionsbok som jag inte kommer läsa förmodligen. Måste vi ta bort de här grejerna här bak? Ja, där, fan, det här är bara, det här tar tid alltså. Alltså, om man vill köpa ett sånt här headset, jag vet inte vad det kostar. För jag ser inte någonstans på hemsidan vad priset är. Det är kanske bara jag som är efterbliven som vanligt, som jag alltid brukar säga då. Men det är, jag hittade inte priset på det, men jag vet faktiskt inte. Åh, jävlar, vilket, det var riktigt så här rejält. Alltså, man känner verkligen så här. Det är nice, det är bra skit, fattar ni? Kvalitet heter det. Nu ramlar ner plast här på mitt golv, jag vill inte ha plast på golvet, så lägger vi där i. Så vi har en liten höja och sänka knapp här. Så där ser den ut, höja och sänka knappen typ. Och sen har vi mute, ja precis, man kan muta micken där på sidan, så här. Och sen ska man bara stoppa in de här två i, ja, en i mic och en i ljud helt enkelt, det är väl inga konstigheter. Sen är det bara att använda det, jag antar att det är höger och vänster vart. Hur ser man det? Ja, här är höger, här, okej, precis. Så här ser man ut när man har på, och jävlar, man hör ju ingenting. Man hör, ja, det är fett så här isolerat, man hör typ ingenting så här runt om. Fattar ni? Det var inte nice. Vi testar att ta oss kepsen, för vi måste känna gummit där. Det sitter ändå skönt. Alltså, jag är helt ärlig, jag gillar det. Hittills alltså, det är fett så här. Alltså, man hör inte ett skit runt om. Om jag snackar så är typ, jag hör bara mig själv, om ni fattar typ. Det är fan lite läskigt då. Men, jag ska koppla in den här i datorn nu, så ska vi testa det hur det är. Så bort med den där. Och sen så stoppar vi in. Mic ska vara där. Och här är, nej va? Där var mic. Oj, där är hörlur och här är mic. Sen ska vi bara testa ljudet helt enkelt. Så får vi se hur det är. Uppspelningsenheter. Inaktivera den då, så aktiverar vi den här. Nej, det är, vänta, den här kanske är på lägsta. Okej, vänta lite, jag har lite problem här. En kontakt har satts i, ja. Sen då, varför funkar det inte? Det funkar inte ens på min egna video, vad fan är det här för BS? Problem gott folk, det är inte det roligaste som finns, men det är kul när man löser dem. Varför håller den, varför känner den inte bara samarbeta med mig? Vad är problemet detta? Vi testar att sätta in fel där. Jag hade fel. Vänta, va? Aha, oj. Jag hade satt fel. Haha. Jag satte micken i hörlur och hörlur i micken. Alltså, vi började diskutera det dumma alltså. Okej. Nu har jag. Jag vill lyssna på music då. Vi tar faded. Vi lyssnar på faded, okej? Bam, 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 bam. Okej. Men alltså, ljudet är, alltså, jag ska vara ärlig, jag ska inte sitta och mygla här, men man kan, jag tror man kan ändra basen i något här någonstans i ljudet, men jag vet inte om man gör det. Alltså det är basic ljud, det var ingen så här wow bas. Alltså det var ingen så här bara shit vilken jävla bas. Alltså det var så här, det var typ standard, men det är ett skönt, jag tycker det är ett skönt headset. Det är så här, det är normalt ljud om ni förstår. Det är ingen så här wow bas. Det är ingen så här jävla alltså shit. Nu vibrerar det hela skiten. Jag ska ta en låt här som jag vet är har jävla bra bas. Så vi går in på den och kollar. Alltså nej, men alltså, det som jag säger, det är normalt headset, det är liksom, det är bra, det är ett skönt headset. Vänta, vart finns det någon mic på det här? Finns ingen mikrofon? Jag brinner nu, eller jag, just det, jag tänkte inte på det, jag tror inte det finns någon mic på det här headsetet. Det finns ingen mic på det här headsetet, vad jag kan säga. Fast va? Det är så här mute-knapp här ju. Det är så här muta micken-knapp här ju. Och det är så här, just det, vad fan, nej vänta nu. Det är ju mic-uttag i sladden där, vänta lite nu. Jaha, vänta lite, är mic, sitter micken bara i headsetet? Kolla, det är en liten, ser ni den där? Det är en liten svart plupp där, är det det som är micken? För i så fall är det jävligt smart alltså. Då slipper man ju liksom dra ut sina korv och vara här. Vänta lite, vi ska testa ringa. Vi ringer oss själva på Skype. Och så lyssnar vi hur det låter, okej? Okay? Hallå. Det var Samuel Veto här. Ja, Micke funkar inte heller här. Jag har inte ens satt igång skiten. Aha, okej. Okay. Men varför vill du inte göra det? Vänta lite nu. Är jag så dum? Jag kan ha mutat micken på den här dosan. Alltså, jag är så efterbliven. Nu när jag tänker efter, jag är så efterbliven med allt. Hallå, vänta lite nu. Hallå, och där är den ju. Hallå, det var Samuel Veto här, tillbaka med till video på tuben. Nu bara sitter vi här och gör ett headset review. Vi bara sitter här och bara lyssnar på vår egen röst, så kan jag få höra nu. Om jag ska vara helt ärlig, den här micken var inte bra alls. Jag gillar inte att sitta och ljuga och säga att någonting är bra när det inte är bra. Jag är bara ärlig, och micken var verkligen inte bra. Tycker inte jag.
Jag tycker inte mycket. Jag säger ju bara ärligt. Ja, vi sänker till 80 där då. Ja, hallå, det var Samuel. Vet du vad, jag är tillbaka på tuben här igen. Jag vill bara höra så att min mic låter nice, så att den inte låter skit. Det här ska vara bra, okej? Okay? Bra. Alltså, det här headsetet som mössar för mitt hår. Alltså, jag måste fan klippa mig. Vad fan är grejen liksom? Det finns typ ingen... Det där var micken typ. Alltså, den där runda grejen. Jag tycker inte micken var den bästa, som jag ska vara helt ärlig. Man hör ju tydligt vad någon säger och så. Man hör ju själva personen. Absolut. Men... Det är liksom inget så här, det är inget bra mick, om jag ska vara ärlig. Jag tycker det var faktiskt, helt ärligt så tycker jag, det var ett jävligt skönt headset. Det var skönt att ha på sig. Och det var typ normalt ljud. Det här är ett standard headset, skulle jag säga. Det är nice. Jag vet inte riktigt vad man ska jämföra med, för alla kanske inte har haft ett gaming headset. Men ja, det var det här helt enkelt. Alltså, ni får jättegärna kommentera om jag har gjort något fel nu. Om jag har gjort något, micken kanske sitter, man kanske kan dra ut den på något jävla vänster, men jag ser ingenstans vart. Men strunt samma, det var det här headset review videon tror jag. Och ja, jag kommer ge iväg det headset till någon av er som kollar på videon. Någon av er som prenumererar på min kanal och kommenterar i kommentarsfältet kommer vinna den här. Så det är bara att göra det helt enkelt. Like gärna videon om ni vill visa lite sport. Och ja, jag kommer ge iväg där. Jag ger iväg där om en vecka. Så var med i tävlingen nu. Om 7 dagar kommer jag skicka iväg där. Och jag kommer länka Cooler Masters hemsida i beskrivningen. De har massa gamingprylar. De säljer chassi till datorer och grejer och massa gamingprylar. Så in och checka deras hemsida om ni är sugna på något av det helt enkelt. Annars så känner jag mig ganska klar här. Det är en... Hörrni, jag märker faktiskt nu hur man liksom sätter på basen på det headsetet. Och jag läste faktiskt den här. Och ja, det kanske är ändå bra att läsa den här. För där stod det faktiskt. Och ja, det är faktiskt riktigt coolt hur du sätter på basen på det här headsetet. Kolla här, ta bort de här då. Kolla nu. Den där tar du bort. Det är så här en magnetgrej. Och så är det sånt där bak. Så man tar liksom bort de här då. Och sen när man sätter på sig headsetet så ska tydligen basen vara på. Och ja, det ser riktigt ballt ut det här också. Så och ja, det var faktiskt lite bättre ljud med det faktiskt. Så, ja, så sätter man på basen på det här. Det var riktigt, what the fuck, men ändå nice. Ändå nice att man kunde ta bort de här liksom. Sen bara sätter man dit dem, det är liksom magnet. Det här, själva skumgummit här, det var fan jävligt skönt. Jävligt mjukt och skönt. Så ja, det var ett skönt headset, om ni fattar det. Annars lägger jag det här och packar ner det, för jag ska ju iväg helt enkelt. Ha en fortsatt dag och kväll, så syns vi i nästa video. Peace out. Jävlar. Samsung C03U, mår du bra? Hur mår du det där egentligen? Alltså du ser inte ut att må så bra.